våldsamma protester sker så gott som dagligen. Aktuellt på plats i Kashmir, där konflikten återigen blossat upp med ökad spänning mellan kärnvapenmakterna Indien och Pakistan. Välkommen. Vi börjar med Moderaterna, där krishanteringen fortsatte idag. Efter att en medarbetare på partikansliet i ett videoklipp kallat socialförsäkringsminister Annika Strandhäll för hora. För att vara med oss Aktuellt ikväll. Nu ska vi här Aktuellt till Kashmir och den nästan 70 år gamla konflikten. Den om området mellan Indien och Pakistan. I Kashmir finns en pakistansk kontrollerad del och så en del som styrs av Indien. Bägge länderna hävdar att hela området är deras. Och så har vi en separatiströrelse som vill att landet ska få självständighet. Sen i somras pågår ett uppror mot det indiska styret och över 100 har dödats. Lite tidigare idag så talar jag med vår Indienkorrespondent Malin Mendel Westberg om varför konflikten blossat upp igen just nu. Det började i somras med att en väldigt populär militant ledare dödades av indiska soldater, vilket orsakade enorma protester som militären besvarade med våld. Och sedan dess har tusentals skadats och över 100 dödats. Och jag fick träffa familjen till en av dem som dödats. Daily is one beaver. Is one maaj because Irfan is going to be born with daily or. Ayas bror vilar på vad som kallas martyrernas begravningsplats. Båda deltog i stenkastning mot det indiska styret, men Irfan var den mest aktiva. Och sen militärpolisen genomsökt familjens hem gick han under jorden. Det var dörrvas patar. Hon är Irfan kachivon. Irfan blev 17 år och hans äldre bror undviker nu att vistas på gatorna. Men trots att över 100 civila dödats och 20 000 skadats fortsätter upproret. Det är här i de gamla delarna av Srinagar som motståndet är som allra störst. Våldsamma protester sker så gott som dagligen. Rätt som det skriker någon och soldaterna strömmar till. Sen viner stenar och kulor genom luften. Striderna avtar först när tårgasen sprids. So there's a lot of anger on the streets of Jammu and Kashmir today. They, you know, to disperse the crowds, they could fire on the legs. But no, they fired to kill people. Because they know they will not be, you know, prosecuted. India calls itself the world's largest and the biggest democracy, which we believe is a farce. Because what we are seeing in Kashmir is not democracy, is dictatorship. Through the barrel of the gun, that the world has remained silent. If there was some international pressure, India would think twice. Indien har över en halv miljon soldater i Kashmir och de har långtgående befogenheter som att fängsla utan rättegång. Uppemot 10 000 har frihetsberövats den senaste tiden. Affärerna är stängda och överallt är slagord klottrade. Ayas mamma väntar oroligt så fort han är utanför hemmet. På ena väggen hänger en martyrbanderoll med foton på Irfan när han kastar sten. Men hans mamma har en annan bild av honom. Kärnvapenmakterna Indien och Pakistan gör alltså bägge anspråk på Kashmir. Malin Mendel Westberg, du har rapporterat länge från Indien. Hur spänt är läget just nu mellan de två länderna? Det är väldigt spänt. Relationen har förvärrats drastiskt och de senaste dagarna har indiska och pakistanska militärer drabbat samman längs gränsen och 7 pakistanska soldater har dödats och tidigare ännu fler indiska. Och även civila offer har krävts på båda sidor. I Pakistan befinner sig nu bybor på flykt undan indisk beskjutning. Finns det något hopp om nedtrappning eller vart är konflikten på väg?
Så länge som både Indien och Pakistan gör anspråk på hela Kashmir samtidigt som separatisterna kräver självständighet så är det väldigt svårt att nå en lösning och parterna har inte ens kunnat enas om att träffas ännu. Pakistan och Indien har ju tidigare utkämpat två krig om Kashmir och det finns nu de som uppmanar FN att gå in och medla för att undvika ett tredje. Nu kulturnyheterna. Den bulgariska regissören Ralitsa Petrova vinner årets bronshäst för bästa film på Stockholms filmfestival. Juryn kallar till och med hennes drama Godless för, citat, en av de bästa filmerna någonsin. Filmen är Ralitsa Petrovas långfilmsdebut och handlar om en undersköterska som stjäl sina demenspatienters ID-handlingar för att finansiera sitt morfinmissbruk.